Du lyssnar till Tidsspegeln, en podcast med Einar Raskestad och Göran Adamsson. Producerad av Svenska Epoch Times. Aron Flam, varmt välkommen hit. Du är en debattör, du är en komiker, manusförfattare och du är en person som är intressant och har intressanta idéer och synvinklar och perspektiv på saker. Så vi är väldigt tacksamma, Göran och jag, för att du ville komma hit. Och ja, Göran, ta över nu. Aron har ju sysslat med många saker som är viktiga ur samhällsperspektiv och samhällskritik. Bland annat har han ägnat sig åt dekonstruktiv kritik under många år. Och en sak som jag också tänkte vi skulle kunna komma in på, det är bland annat kritiken mot public service. Alltså att, det finns en tendens inom den kritiken att det kanske inte riktigt handlar om en service till allmänheten utan en service till en viss ideologi, va? Och det är en sak som jag tycker vi kan komma in på. Så att det finns väldigt mycket saker som vi vill beröra. Så att vi är väldigt glada att du är här. Så välkommen till oss. Tack så mycket, Einar och Göran. Ett nöje att vara här. Det här är ju er första poddinspelning egentligen. Där ni håller i tömmarna, så att säga. Ja, det är det faktiskt. Så att du är vår första gäst. Så att det ska bli väldigt kul. Så det kan med andra ord sluta hur illa som helst. Har vi kommit på. Men jag vet inte riktigt var vi ska börja, men jag tycker att det här med humorn ändå är någonting som är väldigt intressant. Och du har ju hållit på med det, och jag är lite nyfiken på hur du ser på humor. Vad är det som gör någonting roligt? Oj, vad är det som gör någonting roligt? Det finns det ju väldigt mycket teorier om. Men jag tror att det som gör något roligt på det mest teoretiska planet är att man försätter åhöraren i ett tillstånd av spänning där den tror att den vet vad som ska komma, och sen så kommer någonting helt annat. Och det här helt andra, det får inte vara så fjärran så att den här energin som finns i åhöraren inte kan göra hoppet till slutsatsen som du har presenterat, utan det måste vara precis lagom stort. Mm. Så att du kan gå från den här spänningen där du tror att du vet vad som ska komma, och sen så landar du i en helt annan slutsats, och då skapas en ny koppling i din hjärna. Mm. Och då uppstår en lättnad, och belöningen du får för att du har tagit igenom ansträngningen är skratt. Skrattet som belöning, helt enkelt. Ja, så är det ju. Alltså för min del så tror jag ju också att skratt har en sorts terapeutisk funktion. Så det att jag sökt mig till det har väl att göra med att jag inte är typen som vare sig ber eller gråter. För det är de sätt man kan hantera verklighetens svårigheter på. Det är bön, gråt eller skratt. Mm. Och då tidigt insåg jag att min fallenhet och min preferens är skratt. Ja, det finns ju någon slags lättnad i skrattet, definitivt. Det är liksom det är vid sidan om verkligheten, skrattet, på ett sätt. Mm-hmm. Samtidigt så är det ju också att komma hem, för humorn går ju väldigt djupt i oss. Och det tänkte jag på när jag såg några stå-upp-shower du hade på nätet. Jag reflekterade över att det finns kanske hårdraget två sätt att närma sig humorn och publiken. Det ena är det här varma igenkännandet, och nu polariserar jag liksom. Och det andra är att försätta just publiken, kanske till och med göra den lite rädd. Den har ingen aning om vad som kommer. Och det är lite obehagligt. Och du har ju lite av det här sistnämnda när du har dina ståupp. Ja, men så är det. Jag är ju inte Johan Glans. Dels så är det ju så att man kan ju bara utgå från de förutsättningar man själv har. Och det som ligger närmast till hands för mig är ju någon sorts deadpan. Det vill säga att man har ett rätt väldigt neutralt ansiktsuttryck. Och sen så har det ju att göra med svensk kultur också. Och att svensk kultur är paniskt rädd för ärlighet. I alla fall under hela mitt liv. Jag har mött äldre personer som påstår att när de var unga, då var det inte så. Men de har inte presenterat några videobevis eller liknande. Så jag tillåter mig att tvivla faktiskt. Mm.
Här finns ju en annan aspekt kring humorn och skrattet som är rätt, jag tycker är rätt viktig, och det är att när tillvaron är knepig och spänd som den är nu, som vi alla vet, så kan det faktiskt vara så att skrattet blir ännu viktigare faktiskt för att kunna hantera en tillvaro som är svår. Jag har en vän, professor i Lund, som säger att utan humorn, utan skrattet och ironin så hade jag inte överlevt. Alltså att man har det, framförallt behöver det när tillvaron är påträngande och svår helt enkelt. Vilket den alltid är om man jobbar inom akademin i Sverige. Det kan man säga, men det kan vara svårare. Ibland så är den ännu svårare, så att det finns ändå grader i helvetet och i svenska akademin. Man säger, men det så är lite att likna vid massage och kroppslig beröring egentligen, humor. Ja. Bara att det är en andlig beröring på djupet. Ja. Liksom. Det är ju ett möte, skrattet. Man kan ju inte... dåren skrattar ju ensam ut i intet, va? Men i ett vanligt skratt som vi pratar om, så är det ju ett möte. Man möts i en förståelse, i en insikt eller bara i den här lättnaden över. Det är ju en inbjudan till en gemenskap som är rätt direkt och stark i bästa fall, va? Man försöker skapa en gemenskap genom ett skratt. Alltså. Nu har humorn inga större filosofer egentligen, även om det finns några stora filosofer som har skrivit om just humor. Men om jag fick sammanfatta humorns filosofiska grundtes, så är det väl livet är ett skämt och skälet till att du inte skrattar är för att det är på din bekostnad. Okej. Okay. Just det. Ja, det var verkligen rätt. Ja. Här finns en följdfråga som jag skulle vilja plocka upp som hänger samman med det här. Och det är att du är en mycket framstående ståuppkomiker som jag tror många har sett. Vad tycker du kännetecknar bra stand-up? Alltså en bra ståuppkomiker. Vad är det för ingredienser som man bör ha egentligen? Och en sak som naturligtvis jag inte kan låta bli att fråga här också, är i vilken grad är det spontant och hur mycket är inlärt och så vidare. Så att det där kan du, så det är jag lite nyfiken på. Jag skulle nog säga att även spontaniteten är till viss del inlärd. Alltså man åker ju runt och möter oerhört många publiker och man testar samma skämt på massor med olika publiker i olika sammanhang. Och då lär man sig efter några hundra gånger hur man ska variera det här skämtet. Just det. Och efter ett tag så sitter ju många av ens gamla skämt på något sätt i ryggraden. Mm. Så när du stöter på en oväntad situation, det händer inte det i Sverige eftersom svenskar är rätt timida som publik betraktat om du jämför med amerikaner eller engelsmän som mer eller mindre börjar bua så fort du går på scen utan att du har sagt något. Stand-up är ju en väldigt konfrontativ form av humor. Därför att du står på en scen, det finns ingen fjärde vägg, du vänder dig direkt till publiken. Om du tänker på skillnaden mot sketchkomik eller improvisationskomik eller dramatiserad komik, så det kräver lite olika egenskaper av utövaren. Men jag tror att ska man stå på en humorscen och göra den typ av humor jag gör eller liknande inom den genren, så att säga, verkligen utnyttjar forumet stand-up, det här konfrontativa, då ska du vara hårdhudad, lagom cynisk och svårt känslomässigt skadad. Inte bara känslomässigt skadad utan svårt känslomässigt skadad. Ja, lite. Du la till den förstärkningen där. Ja, för komisk effekt om inte annat. Ja, jag förstår. En klassisk fråga är ju, kan man skämta om allt? Och då kan jag ju citera en av de kollegor jag har som jag inte är särskilt förtjust i, som faktiskt har gett ett rätt bra svar på den frågan, Magnus Bettner, som säger, ja, du kan skämta om allt, men keso är inte särskilt roligt. Jag tror att han sa så i alla fall. Och det är nog det enda bra han sagt. Ja, jag vet inte. Han är ju annars känd för den här rutinen han gjorde, vi har aldrig varit tryggare. Som inte har åldrat särskilt väl. Nej, precis. Bäst före datum på den, kan man säga. Ja, det är inte ens när han drog den var den sann faktiskt. Inte ens då? Nej. Utan, den hade gått ut när han sa det? Ja, det var därför den kom till, skulle jag tro faktiskt. Aha. Det handlade mer om lögn. Och humor som är lögn är sällan bra. Det måste finnas ett korn av sanning. Folk måste liksom få en blick av verkligheten bortom sig själv.
Alltså ibland kan ju humorn och liksom det, sarkasm, ibland räcker det med att man säger sanningar, va? Om man har en offentlighet som till stor del bygger på förställningar och där man ser politiker som i princip hela tiden springer omkring på en scen, va? Och inte i verkligheten. Då räcker det med att kliva ner från scenen eller peka på verkligheten och säga så ser den ut, va? För att ge en förlösning åt människor som får dem att skratta, va? Och det är ju egentligen naturligtvis ett gott betyg åt komikern, men det är ju ett mycket dåligt betyg åt samhället. Det är det, men det är en av komikens funktioner är ju att säga att kejsaren är naken när den är det. Ja. Och det har jag väl sagt hela min karriär eftersom jag har vuxit upp här. Och Sverige, i alla fall under min vuxna ålder, har varit ett väldigt, väldigt förljuget land. Är ett väldigt förljuget land fortfarande till stor del. Även om det finns fickor av motstånd nu. Ja. Ja. Jag har ju en god vän som Jens som sa en gång till mig: Göran, tänk på en sak Göran, Sverige är en skog. Alltså han menar med det att den är vacker, men det är en skog. Det finns inte, alltså det kulturella livet som finns till och med i Danmark, och får inte tala om i Tyskland och så vidare, det har vi tyvärr inte här. Det är en som du antyder, en konformism, en ängslighet, en trötthet, en rädsla, en egoism och en, ja, alla, eller inte alla men många tyvärr egenskaper som kanske inte är de bästa för att skapa ett sunt samhälle som har samlats. Men vi skulle få ett sundare samhälle om vi befann oss i skogen en 10 000 meter upp i luften och peka ner. Här finns ju plats för massor med människor att bo. Ja, det är det. Just det. 30 miljoner till. Ja, men jag tror att du har en väldigt stark poäng där. Ett av dem, eller inte ett av dem, det är program på svensk tv som har gått längst. Det är ju På spåret. Jag vet inte hur ni ställer er till det, men det säger ju någonting om Sverige, för det är liksom ett av Sveriges mest populära program genom alla tider. Det är ett format som inte har sålts till något annat land på jorden, vilket är anmärkningsvärt, alltså inte ens till Norge och Danmark, de vill inte ha det. Och jag har försökt liksom ibland återkommer jag till det här faktiskt, för jag tänker på det ofta, vad det säger om oss. Och jag tror att det är ett program som handlar om småputtrig, trevlig, borgerlig middagsskvaller om geografiska platser som egentligen inte det är kunskap som inte betyder någonting. Den sätts inte i ett sammanhang, den är väldigt lös och frågan ställs alltid i form av en rebus. Så den är dessutom passivt aggressiv. Så det är liksom, ja, och jag tror att det säger väldigt mycket om Sverige. Så vi kommer aldrig få se dig som gäster. Nej, det har aldrig varit en dröm för min del. Faktiskt. Jag har skrivit åt parlamentet, men det har aldrig varit en dröm att vara med där heller. Sen kanske man har varit med för marknadsföringens skull, men för humors skull knappast, faktiskt. Ja, ska vi gå vidare till ett annat ämne? Det finns ju hur många som helst. Det finns ju... Ja, vi har ju varit inne på Kultursverige, men... upplever du att du är väldigt kraftigt motarbetad? Nej, det är ingen upplevelse, det är ett faktum. Jag har ju trots allt blivit åtalad för min verksamhet, så jag behöver inte gå runt och tro att det är någon sorts paranoid vanföreställning. Sen kan jag ju räkna antalet kollegor som har stått upp för mig i olika drev eller åtal på ena handens fingrar, om jag hugger av tre fingrar. Men alltså många människor får ju en kick av att känna händer som klappar en på axeln, va? Den här, vad man ska kalla kanske flockmentaliteten, eller glädjen att ingå i en grupp där man inte riktigt vet vad man tycker, men man tycker samma sak, och det är väldigt skönt. Jag är den ullen att jag tycker det är trevligt att ifrågasätta viktiga värderingar, och det är det mina böcker handlar om. Hur ser du på detta? Får du också en kick av att du har liksom många mot dig, att du känner att du därför säger du någonting viktigt? Hur ser du på de här grejerna egentligen? Får jag en kick av det? Ja, det måste jag ju nästan få. Ja. Att du känner att du är ensam och stark. Min analytiker kallade mig kontrafobisk. Att jag liksom springer mot saker jag är rädd för istället för ifrån dem. Ja, just det. Så det kan nog finnas en del sanning i det. Ja. Jag gillar ju att utmana, men jag gillar framförallt att diskutera.
Och en diskussion behöver ju inte vara två aggressiva kontrahenter. Jag har ju haft väldigt stimulerande konversationer med människor, intellektuella eller högflygande konversationer utomlands. Väldigt få i det här landet. Och jag tycker att det är själva kicken. När två teser ställs mot varandra och antingen blir någon sorts syntes i slutändan eller ja... Det sånt tycker jag är fint och stimulerande. Men nu har jag vuxit upp här och lever här, så ja, visst. Man kan inte få allt. Liksom. Nej, men alltså, vad du pratar om nu, det är väl egentligen den klassiska diskussionen som kanske är försvunnen, möjligtvis för gott. Att man, du sa någonting och så sa jag, det håller jag inte med om, och så sa jag något annat. Ja. Och så diskuterar vi, så kommer vi fram till något. Antingen så har du rätt eller så har jag rätt. Och har du rätt så kan jag ta till mig din kunskap gratis. Mm. Har jag rätt så är det tvärtom, va? Ja. Men det är liksom någon slags, det är en jämlik diskussion, va? Men i Sverige nu, som du säkert känner till, så är det ju, har ju allting det där inte försvunnit, men det är ju på dekis alltså. För att om någon säger någonting och det ifrågasätts, så handlar det inte om åsikter utan om moral, va? Att någon är sämre eller någon är inte en bra människa och så vidare. Man ifrågasätts det som kallas ad hominem. Så det är ju egentligen ett tecken på ett debattklimat som är, om inte dött, så skadeskjutet alltså. När argumenten har ersatts med moral och personangrepp helt enkelt. Ja, alltså, jag behöver väl inte säga det till er två herrar, men jag menar, vänstern i Sverige vill ju inte ens bjuda in till debatt. Om de stöter på en meningsmotståndare som faktiskt har argument, då skyr de ju den som pesten och kallar en nazist, fascist, rasist. Mm. Och där, det är där man landar på något sätt. Det är liksom slutet på det som inte är en debatt, det blir så istället. Men det hade varit väldigt enkelt att åtgärda. Alltså, inte enkelt då, men hyfsat enkelt att åtgärda hade det varit ändå. Därför att nu är det så att svenskarna har byggt upp en kultur. Både mediasfären och kultursfären är uppbyggd i förhållande till staten. Den närs av statens skattemedel, som oftast har varit styrd av vänstern eller socialdemokraterna, och de delar ut de här pengarna till sig själva. Tar man bara, och det är därför jag vill lägga ner public service. Tar man bara ifrån dem alla medel, alltså ta bort public service, ta bort pressstöd, ja, då måste ju deras argument överleva på egna meriter. Och det lovar jag att det hade de inte klarat, alltså ens en sekund. För det är liksom känsloargument. De står ju bara och skriker saker. Och ibland är det inte ens känsloargument. Ibland är det enda argumentet de har, det att de stänger dörren till sitt stora tjänsterum och vägrar överhuvudtaget diskutera. Precis, och det tjänsterummet finansierar ju du och jag med våra skattepengar. Exakt. Så det är ju bara att ta ifrån dem tjänsterummet. Låt dem svälta i rännstenen. För det är vad som kommer hända när de försöker överleva på egna meriter. Ja, den tanken har krossat min hjärna, som det heter på engelska, också flera gånger faktiskt. Det där att man, antingen personangrepp eller tystnad, va? Och tystnaden kanske är ännu effektivare, va? Men jag tror att gå djupare än så. Jag tror att om vi tar svensken i gemen idag, har ju haft en stark stat och ett politiskt system som så att säga har tagit över deras verkligheter. I princip har vi inte rätt till våra barn längre. Och det gör ju i förlängningen att folk inte längre har den självaktningen och självkänslan och stoltheten så att de kan tänka själva. Utan nu befinner vi oss i en situation, som jag ser det, där svenskarna inte är förmögna att tänka själva. Och då står man ju faller ännu mer med det narrativ som man får serverat från public service och så vidare och politiska systemet. Så att det är ju svårt att se hur det här ska brytas, men jag håller med dig. Public service som det ser ut, det är ju det stora hindret för att människor ska växa upp och bli mogna i det här landet. Ja, alltså jag tror ju principiellt att staten inte ska lägga sig i den fria opinionsbildningen eller kulturen, vilket är vad vi gör per automatik. Alltså vi verkligen gör det i det här landet. Vi pumpar in statliga och kommunala pengar i kultur och media. Men jag skrev ju en bok om det här tillsammans med Jens Ganman.
Och där förklarar jag bara, alltså, det är klart att Sverige kanske har en stor del konformism, inte störst i världen på något sätt, men att det finns konformistiska drag i vår kultur. Mm. Men sen har vi på det byggt politiska system som förstärker de här tendenserna och matat dem med pengar. Och vad som händer när du liksom ger en megafon, för det är vad public service är, det är en megafon, om du ger den 10 miljarder per år, då inte bara förstärker du dina egna åsikter, utan du dränker ut alla andras åsikter. Mm. Och då är det klart att om public service i princip bara pumpar ut en åsikt, vilket är vad de gör, de pumpar ut liksom vänsteråsikter som alla kommer från samma ideologiska paket och springer ur samma källa. Då kommer du att utarma ditt folks kultur tills det är inget annat än en stenöken kvar. Ungefär. Alltså, man kan ju kritisera public service, och jag har ju själv varit aktiv, eller är aktiv inom akademin, och att det också finns en del ideologiska tendenser där. Vad är din kommentar till akademin och ideologiseringen där? Hur ser du på detta? Alltså, jag har ju verkat väldigt mycket mot akademin, så jag är inte i den. Men min åsikt är ju att i princip varenda humanistisk fakultet i Sverige och statsvetenskaplig borde läggas ner. Sen kan vi återanställa de som faktiskt är kompetenta och kan tänka och göra forskning. Men det är så infekterat enligt min uppfattning att ska du göra det av med de som är politruker, för nu snackar jag inte om forskare. Jag snackar om politruker som i ett riktigt meritokratiskt system aldrig hade fått sina fina poster. Jag ska absolut inte nämna några namn, men ta Torbjörn Tännsjö som exempel. Han är ju en klåpare. Han är ju en person som sitter där som någon sorts yberutilitarist åt Socialdemokraterna. Det är ju, vad gör han där? Arrhenius, vad är det för typ av människa? Nu ska jag inte nämna några namn, men det var två. Och jag skulle kunna nämna många namn. Jag har listor hemma. Det är en fråga man skulle kunna gå in på mer, det här principiella om statens roll och nationen och såna här saker. Och jag var ju gäst hos dig i din podd, och då var vi inne på de här frågorna. Vi kopplade också till universalism kontra relativism inom stationstecken. Jag menar ju inte att de två är motsatser, liksom, utan motsatsen till universalism är ju en mer, ska jag säga, en lika objektiv verklig men en timlig historisk verklighet, alltså, om du förstår vad jag menar. Lokalism? Nej, eller? Men alltså man kan börja den andra ändan. Vad är en universell sanning? Och vad är den sprungen ur? Hur upptäcker man den? Vi är individer, men vi är ju produkter inom stationstecken av en kultur, av en gemenskap. Gemenskapen föregår oss. Det är därför vi kan sitta här och prata samma språk, till exempel. För att vi inte uppfann svenskan på varsitt håll, utan vi tog över någonting. Vi präglades av någonting. Det är svårt med vilka ord man ska välja där, men det är det vi är, kan man säga. Och staten och nationen är ju ett uttryck för detta som vi är. I vårt fall mer eller mindre svenska. Jag har ju också brokig bakgrund och uppvuxen utomlands och sådär. Det är bara du som är svensk här, tror jag. Jag tror det. Genuin svensk. Härligt. Snällt har du att prata med oss. Ja, men ni är så välkomna här. Ni är så välkomna. Nej, men just det där med staten och public service, egentligen är det ju inte någonting nödvändigtvis ont, vill jag påstå. Men det kräver ju att det finns en politisk ledning eller medvetenhet om vad det är man ska vara lojal emot och vad man representerar, vad man ska värna från politiskt håll. Alltså, det finns ju lite, det är väl lite barnet och badvattnet kanske, va? Att public service skulle kunna vara bra om public service gjorde det den skulle göra. Alltså gav liksom, eller hade en mer, alltså de tankar som man hade, det var det allmännas bästa, medborgarnas bästa. Så att där är nog The road to hell, my friend. Ja, men du är lite hårdare än vad jag är där. Jag är inte lika övertygad om att man bara ska göra sig av med allt det där. För att jag menar att det finns till exempel värderingar som är viktiga i alla länder. Alltså värderingar som gemenskap och sammanhållning och solidaritet och allt det här. Och det är inte vad media ska göra.
Jag hörde Anders Holmberg säga exakt samma sak i den här podden Sista måltiden, ja. Eller integrationsprojektet, eller hur man nu vill se på saken. Så sa han så här, men jag gillar tanken på att public service ska vara som ett shit. Det, jag är ledsen, men media ska granska makt. Det är ju den fjärde statsmakten. Det är inte tredje som vi brukar säga i Sverige, utan den fjärde. För domarkåren ska egentligen vara... Justitie, rättsväsendet ska vara fristående också. Men det är ett sorts missförstånd. Och sen så det här med till exempel... Så här, men, för jag hör det där argumentet från människor till höger i Sverige väldigt ofta att... jo, men vore det inte bra om vi hade ett opartiskt public service som det är tänkt att vara? Jo, men, ja, fast matematik kanske är opartiskt eller objektivt. Men medieproduktion och kulturproduktion är faktiskt inte objektivt. Det handlar om att bryta olika åsikter och ställningstaganden mot varandra. Men om vi tar en metafor, du tänker dig en liten by eller en stad, så finns det torg. Där samlas man, man umgås, man lyssnar på varandra, man... och så vidare. Kan man inte se public service som service som en kulturell andligt torg? Det är där samtalet pågår. Det offentliga rummet finns. Det är dess forum, så att säga, för det offentliga samtalet. Så man kan se det som ett torg dit goda idéer går för att dö, om du vill. Men jag tror inte man kan se det... Nej, utan... Och det här förvånar mig alltid, även när jag pratar med svenskar som står längre till höger, att de på något sätt får för sig att jo, men det här torget skulle inte existera om det inte vore för staten. Det är ju bara fel. Det är ju bara att gräva sig ner i svensk kulturhistoria, så ser man ju att svenskarna producerade inte bara mer och bättre kultur innan public service. Den levde ju. Men jag tycker problemet här är ordet stat kanske. Det är lätt att använda det enbart som någonting. Jag menar, jag är den första som skiljer kultur, samhälle och stat åt. Staten är så att säga en administrativ som kan få för mycket makt och ta över samhället. Och det har vi ju sett här i väst och i Sverige framförallt kanske. Men det betyder ju inte att vi inte behöver ha en administrativ verklighet. Absolut inte. Det vill säga, vi behöver i någon mening en stat. Och vi behöver ha kanaler för, som är offentliga rum för oss alla medborgare att uttrycka oss på. Och där är jag liksom, det finns ju fördelar med att man faktiskt har ett gemensamt rum som vars då ska vara lojalt mot sitt land och sin kultur, givetvis. Nu är den ju inte det. Nu är den ju en fiende. Ja. Public service mot fiende till svensk kultur och gemenskap, som så jag ser det. Nu låter jag kanske väldigt kollektivistisk, men för mig är gemenskapen egentligen det, är egentligen det viktigaste. Och jag har, då har jag en fråga till dig, Aron. Om du har den här i min mening kanske lite stränga synen på public service, att man ska bara lägga ner det. Vad är då staten? Vad är då ett land? Ja, men alltså, vi behöver en stat. Jag håller med Einar. Alltså, nationalstaten är det sätt vi organiserar det här landområdet på. En stat är ett gemensamt försvar. Ett gemensamt rättsväsende där alla är lika inför lagen. Ett vägnät. Jag personligen i dessa tider faktiskt skulle kunna tänka mig att slänga in kärnkraft och liknande. Därför att jag tycker att staten ska ta hand om vår säkerhet, och det är säkerhetspolitik också, just el. Men man kan till och med ha ett, i min syn, gemensamt utbildningsväsende. För utbildning tror jag alltid är, inte alltid, men ofta är, om man är ärlig med den, så är det en positiv investering som lönar sig för en stat. Så absolut, men återigen, jag tror inte så här, det här gemensamma torget inom de här gränserna, med det här rättssystemet, med det här språket, det finns det här ändå. Och de bra idéerna där, de kommer komma fram. Men om man bygger ett torg där du stöttar ena sidans idéer och inte andra sidans idéer, och det kommer du göra ofelbart om du bygger det här så som det är byggt, då förstör du den fria marknaden för opinionsbildning. Du sätter det på något sätt kollektiva medvetandet ur spel. Därför att... Nej, jag förstår. Men om jag nu får vara djävulens advokat, vilket jag tycker är så trevligt. Om man då tänker sig, du säger så att man stör den fria marknaden och det fria spelet, marknadsekonomin och så vidare. Meritokratin.
göra? Ja, jag vet inte om det är samma sak, tyvärr. Tror du att om vi har en, om jag ska ta igenom en nyliberal, ett nyliberalt samhälle, tror du att detta samhälle gynnar kvalitet eller leder det till banalisering istället? Nej, jag tror absolut att det gynnar kvalitet, och det är väldigt enkelt att se att det gör det, därför att när vi hade mindre public service och inget pressstöd så var, som jag har sagt, jag läser en del romaner och mycket tidningar när jag gör mina poddar, så går jag ner längst ner på KB, tidningsarkivet, och läser gamla tidningar. Det var betydligt högre i tak. Det var vassare åsikter. Det var mer komplexa resonemang. Allt det här fanns. Och det förstördes av socialdemokratin och vänstern. Med sina kollektivistiska idéer om ett public service. Och public service blev så stort så att tidningarna hamnade i kläm. Och då infördes press- och partistöd. Och partistödet är också en styggelse. Därför att det gör stat och media mer beroende, eller det gör partier och media mer beroende av staten för sin försörjning än sina medlemmar, sina lyssnare, läsare eller tittare. Och i dessa dagar när vem som helst kan publicera sig själv med hjälp av en smartphone, man kan köpa, om man inte köper en iPhone så kan man faktiskt få tag på en rätt billig smartphone. Och de flesta kan alltså publicera ljud, ljud och bild eller text när som helst, var som helst. Så varför lägger vi 10 miljarder om året? Jag tycker Jens Ganman, han skrev ett kapitel i vår bok Älskade Public Service där han jämförde CNN som har 2 miljarder tittare och 4 000 anställda. 4 000 anställda på CNN når 2 miljarder tittare runt hela jorden. Med public service som har 4 000 anställda, lika många som CNN, för en befolkning på knappt 10 miljoner. Varför? Jo, därför att det är ett propagandainstitut för vänstern. Och det här brukar jag säga till mina borgerliga bekanta när vi diskuterar sånt här. Och det är så här, nej, ni behöver ju givetvis inte ta till er svensk kultur. Ni behöver inte stödja mig på något sätt. Men sluta betala era fiender. För det är det vi gör via skattesedeln. Vi betalar de åsikter, vi stödjer de åsikter vi själva skyr. Och eftersom pengar tas från oss för att göra det så får vi ju mindre pengar att lägga på det som vi vill gynna eller konsumera för vår egen skull om inte annat. Jag tror vi är ganska överens om det, men här, då finns det ju en ursäkt här, en förklaring eller kanske ett sätt att komma undan kritiken. Det är att man säger då till exempel på Sveriges Television eller Sveriges Radio att okej, Miljöpartiet har kanske 38% av väljarna här inom vårt hus, men vi är professionella. Och vi kan skilja på våra egna partivärderingar och Sveriges Television eller Sveriges Radio. Vad säger du om det försvaret? Nej, det är ju tydligt att de inte kan det. Därför att vartenda stort socialt ingenjörsprogram som sossarna har lanserat har public service blivit ett språkrör för. Genusideologi, klimathysteri, islamism, judehat. Jag tror egentligen att vi faktiskt är mer överens än vad jag tänkte från början. För att men jag vill nog ta det ännu djupare än så. Det handlar om närvaro och distans. Alltså att antingen är man närvarande, låt oss säga att du har en liten by i Dalarna för 100 år sedan. Då kan man tycka om de var fattiga, det var primitivt. Det finns massa negativa saker. Men de hade en gemensam byskola. De hade de gemensamma angelägenheter som berörde dem. Och det var det de så att säga skötte. Ansvarsfullt då, eftersom de bor ju där och är beroende av varandra. Men staten, när den växer över alla breddar, och public service för den delen, blir ju entiteter med ett inbyggt perspektiv som i sig självt är omänskligt. Och det ser man ju på, du var inne på Aftonbladet tidigare, om hur attityden där var. Det är inte människor de har att göra med, det är nyheter eller någon slags, det är en instrumentell syn på omgivningen, på verkligheten. Så jag kan förstå den där kritiken av public service där, ur ett sånt perspektiv. Samtidigt är det ju så att, låt säga för 150 år sedan eller 100 år sedan, då hade vi en mer borgerlig, fortfarande ett borgerligt Sverige med många tidningar, men det var ändå ett antal tidningar som vi alla samlades kring.
Och det är det som är det offentliga samtalet. Man hade kritiker som lyfte fram en bok som var bra, och då plötsligt upptäckte alla den boken, om de kunde prata och relatera till den. Det är liksom den gemensamma kulturen som, och dess utveckling. Men det är naturligt, det är organiskt på ett annat sätt. Förstår du vad jag menar? Det är ett bra svar, det är organiskt. Ja. Det är inte pådyvlat uppifrån. Exakt. Och det är en väldig skillnad. Stor skillnad. Det är skillnaden. Vad Aron säger är väl här att public service per automatik blir en sån entitet som är omänsklig och går i maktens och i vissa ideologiska perspektivs. Då. Jag promenerar ofta på morgnarna med min son längs med Vallavägen, och då brukar jag se Mats Knutsson när han väntar på bussen till SVT. Därför att han bor på Östermalm, precis som de flesta av de här människorna gör. Jag brukar se, inte Hanna Stjärne, men Silla Bänke brukar jag se på min matvarubutik, och Peter Wolodarski såg jag går senast. Alltså det är inte så att vi hälsar på varandra. Men de bor ju alla ett stenkast ifrån public service på Öfre Östermalm. Mm. Ja. Det påminner mig om när jag växte upp på Lidingö, delvis växte jag upp där. Mina klasskamrater och skolkamrater och grannar och så vidare. Det var alla de här vänster. Det var Tage Danielsson. De hade swimmingpool för övrigt, Tage Danielsson. Hasse och alla de här vänstermediafigurerna som var så radikala utåt, de bodde på Lidingö och allt annat än icke-privilegierade liv. Och jag minns att jag redan då tänkte, men vad konstigt det här är. Vad konstigt det här är. Jo, men det är ju för att alltså, den politiska klassen och den mediala klassen har ju blivit sin egen klass. Mm. De är ju det här samhällets elit, och de försörjs med våra pengar. Och vi måste helt enkelt se till att de inte kan göra det längre. Och sen så får de som sagt försöka överleva på egna meriter. Jag personligen är ju övertygad om att de inte skulle klara av det, utan antagligen blir sossfall. Och då får vi väl ta hand om dem som ett gott samhälle gör. Men vi måste ju ta hand om våra svagaste, våra mentalt svagaste individer. Och det ska vi göra, men vi ska inte ge dem liksom årslöner på över miljonen. Men då måste jag knyta an till en annan sak. Den här utvecklingen vi ser med en centralisering då, som vi är väl lite överens, är negativ. Det blir en abstraktion, makten blir liksom sig själv tillräckligt liksom. Men EU, WHO, hela den här globaliseringen, liksom alltså maktkoncentrationen till mer, som är ännu längre bort från byn i Dalarna, om man metaforiskt. Hur ser du på det? Nej, men ju äldre jag blir, desto man mognar ju under hela sitt liv. En av mina bästa vänner säger att man blir bara mer sig själv. Man utvecklas egentligen inte. Men när det kommer till, alltså FN i mina ögon är ju en genuint ondskefull konstruktion som borde helt enkelt läggas ner och ersättas med en liten klubb för de få protodemokratier som någon gång kan utvecklas till idealet. Vad gäller EU så är det så här, vissa saker kanske måste skötas på EU-nivå. Och då ska de göra det, men de ska inte sitta och räkna på vad en banan har för vinkel. Alltså förstår jag vad jag menar? Det är bara sånt där, det är bara dumheter. Vi bara sitter och betalar massa tjänstemän som sitter och kommer överens om idioti. Jag är för frihandel, jag är för fri rörlighet också för den delen. Inte för fiender dock, och jag tror man måste förstå skillnaden mellan vän och fiende. Men EU blir ju en organism, och den har ju sina mål. De strävar ju, de vill ju ha mer. Det är en väldigt odemokratisk organism. Ja, det kan man lugnt påstå. Ja. Jag tycker i princip att så mycket makt som möjligt ska ligga i människans egna händer. Mm. Och sen i vissa fall så kommer det uppstå frågor där, okej, det här är bort om vad jag klarar av själv. Ja, då får man ta ett steg upp. Men man ska försöka minimera de frågor som flyttas uppåt i hierarkin. Minimera det överstatliga helt enkelt. Ja, absolut. Men det här finns en fråga som angränsar, som jag och Einar funderade på, som vi tänkte vi skulle också ta upp här, som har att göra med globaliseringen och så vidare. Och det är att om man är liberal eller om man är nyliberal och har den typen av stark tilltro till marknadslösningar och så vidare, så är det ju inte sällan så att man tror på öppna gränser helt enkelt. Mm. Och med vad det kan innebära med fri invandring, fri rörlighet och så vidare. Och det kan ju låta underbart, men det finns ju också problem. Hur ser du på den typen av frågor? Nej, jag är för öppna gränser och fri rörlighet. Mm. Men jag tror att man lever i verkligheten och man måste kunna skilja på vän och fiende. Mm. Det här är väldigt, väldigt viktigt. Mm. Det är nämligen stor skillnad på vän och fiende. Det kan vara så att någon är din fiende utan att du hatar den.
Men det spelar ingen roll, därför att den har dig som fiende. Mm. Och du måste förstå det, du måste förstå hur den tänker. Och den får ju givetvis inte komma in. Det är ju som att släppa in en trojansk häst. Men öppna gränser då är ju... Exakt, som i bok heter. Ja, det är en viss modifikation då när du säger öppna gränser. För det, då associerar man ju till att, ja du vet, alla de här vänster, utopistiska, progressiva, att alla är välkomna och så vidare. Ja, men det menar han kanske inte då. Nej, men det är ju det jag säger. Men vad jag menar är det här. Danmark, de undersökte vilka enligt etnicitet då, begår mest brott och minst brott i Danmark. Mm. För danskarna har ett ärligare förhållningssätt till verkligheten än sina nordligare grannar. Mm. Och då kom de fram till att de som begick minst, den etnicitet som begick minst brott i Danmark, färre brott än etniska danskar, det var japaner. Mm. Så hade vi bara tagit hit japaner 2015, ja, då hade brottsligheten antagligen gått ner i Sverige. Alltså i genomsnitt. Och det är det här jag menar med att skilja på vän och fiende. Ja, men därför jag tar du hit folk som hatar din kultur, hatar dina värderingar och har helt egna och för dig vederstygliga värderingar, då kommer du att försämra för dig själv och i förlängningen även för dina fiender, men för de kommer befinna sig här i ett inbördeskrigsliknande tillstånd. Det finns ju den kanadensiska modellen här, där bland annat, vad heter han, Kimlitska, kanadensiska statsvetaren, han säger att multikulturalismen är så bra, den fungerar oerhört bra i Kanada. Och vad han då inte avslöjar, det är att Kanada har ju en ganska strikt syn på vem som kan komma till Kanada. Om man är duktig, om man är utbildad, om man har ett jobb och så vidare, så är man välkommen. Men om man har några av de kvaliteter som kanske migranter som kommer till Sverige har, så kanske man inte får komma till Kanada. Nej, men inte kanske, man får inte. Jag har faktiskt bott i Kanada. Ja, okej, okay. Känner du till det. Absolut, deras princip var redan när jag pluggade där, och det var väl 2002-2003. Mm. Det var ju att har du högskoleexamen, välkommen. Eller så lovar du att ta en högskoleexamen här, vilket inte är helt gratis. Alltså de har också ett halvstatligt finansierat, du kan ta stora studielån i Kanada. Men då, det handlar ju mer om att du, det är en sorts sätt att egentligen utsätta andra nationer för brain drain. Du lockar ju till dig deras mest lovande talanger. Mm. Och då är det väl klart att invandringen funkar bättre. Mm. Sen kan man ju ifrågasätta även hur det har gått för Kanada med tanke på de stora demonstrationer som har varit där på sistone. Jag har släktingar i Toronto till exempel som är ortodoxa judar. Betydligt mer ortodox. Jag är inte ens ortodox. Men de är helt enkelt ortodoxa. Och det är en av de största exil-communitiesarna av judar utanför Israel. Det är i Toronto. Mm. Men jag tror att i dessa dagar känner nog även de sig en smula otrygga, för det är ju ingenting mot den stora mängd muslimer de har tagit in. Nej, jag har rätt. Ja, alltså klockan går och jag har fått signal här att vi närmar oss slutet, och jag hade ett par frågor till, men jag tror att jag hoppar till den sista frågan. Den viktigaste. Som vi tänkte ha avrunda varje samtal med som vi kommer att ha. Här kommer det. Oh, vad speciell jag känner mig nu. Han kan leverera den. Men det är en väldigt, väldigt central, viktig fråga. Så att det var, ja, och den ska nog tas på allvar. Liksom, det är lätt att avfärda den. Men jag tycker att det pratas för lite om de dimensionerna överhuvudtaget. Speciellt i vår tid som är så samtidigt uppslukad av sig själv på något vänster. Mm. Det är helt enkelt, vad går livet ut på? Skaffa barn, tror jag. Föra vidare frågan. Jag tror livets syfte, det är att överleva så länge som möjligt. Och vi människor, vi gör det genom en sorts kombinerad delning med det andra könet. Mm. För jag tror att det finns två kön också. Ja. Skräll. Du är så reaktionär helt enkelt. Ja. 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 Men det är alltså vår längtan efter odödlighet genom våra barn helt enkelt. Det är det som ligger och kokar under ytan. Jag tror inte det gäller bara oss människor. Jag tror att om du tittar på allt i hela universum, vad vi vet hittills, så handlar det om att överleva. Och det är våra gener vi för vidare. Och jag menar, men även träd och fiskar, allt försöker bara överleva och ta så mycket utrymme som möjligt. Och meningen med det?
Ja, det antar jag att vi får se, men det kanske är sin egen belöning. Jag brukar säga så här, att vi vet ju inte vad som händer efter döden, men om vi säger att döden är inget och livet är något, då är det ju bättre att ha något än inget. Mm. Det är klokt sagt faktiskt. Det har du rätt i. Det blir roligare i alla fall. Det blir roligare, men det här är också det är något jag skulle kunna prata länge om. Att det kan vara sin egen belöning, som du säger. Att det leder inte vidare, utan att få barn, att ha barn till exempel. Och att försöka överleva. Att det är sin egen belöning. Det är det. Och att det finns ingenting bortom det. Och att det kanske inte behöver finnas någonting bortom det. Du och jag har ju en ettåring ungefär. Ja. Och vi försöker ju överleva. Ja, men det är väl ett bra svar faktiskt. På en ganska svår fråga, tycker jag. Ett konkret svar på en svår fråga. Tack så mycket, Aron. Tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Min herre.